Jag stod i en butik och väntade, och det var det bästa som har hänt. För in genom dörren kom en jänta, hon valde faktiskt mig för Kent. För jag är tillgångs vän, jag vill vara din bästa vän. Jag bodde i en liten låda, och där ryms ju bara jag. Men vill du ha mig får du ta mig, men då ska du baske mig ha mig varje dag. För jag är tillgångsvän, jag vill vara din bästa vän. Du får väl gå iväg och handla, köpa ett fyrpack Duracell. Sen kan vi kela med varandra flera timmar varje kväll. För jag är till.